Hej och välkomna till Svenska från början. Lektion 2. Lektion 2. Ursäkta. Ursäkta. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Ursäkta. Jag förstår inte. Jag kan inte svenska. Jag kan inte svenska. Jag kan lite svenska. Jag kan lite svenska. Jag talar engelska och franska. Engelska och franska. Men inte svenska. Men inte svenska. Tyvärr. Tyvärr. Men inte svenska, tyvärr. Jag talar engelska och franska. Men inte svenska, tyvärr. Kan du svenska? Nej, jag kan inte svenska. Kan du svenska? Nej, jag kan inte svenska. Kan du engelska? Nej, jag kan inte engelska. Kan du engelska? Nej, jag kan inte engelska. Kan du engelska? Ja, jag kan lite engelska. Jag kan lite engelska. Kan du svenska? Ja, jag kan lite svenska. Jag kan lite svenska. Jag kan ta bort lite. Kan du engelska? Ja, jag kan engelska. Kan du svenska? Ja, jag kan svenska. Förstår du? Förstår. Å. Förstår du? Förstår du? Nej, jag förstår inte. Nej,
Jag förstår inte. Förstår du? Ja! Jag förstår. Ja! Jag förstår. Tyvärr. Jag vet inte. Tyvärr. Jag vet inte. Tack så mycket för att ni har tittat på lektion 2. Vi ses i nästa video. Hej då! Ha det så bra!